Hej och välkomna! Hej hej! Jag heter Mikael. Jag heter Alex. Nu i kväll, eller den här underbara eftermiddagen, ska vi köra en musikquiz. Yes! Med superkluriga frågor. Ja. Garanterat saker som ni kommer kunna svara på, men också en hel del som ni garanterat inte kommer kunna svara på. Ja, nu har jag försökt göra det. De sa att de ville ha det lätt, eller medellätta. Skål! Hoppas ni har en härlig AV. Ja, det har vi. Ja, absolut. Vi kommer ju ställa då 6 frågor först. Vad heter artisten eller bandet som spelar? Sen har vi följdfrågor på detta. Och som hör ihop med låten som vi spelar. Vår idé med quizen är ju att man ska prata med varandra. Att man ska diskutera fram svaren. Just det, och de lagen som där man har mest gränsöverskridande intressen och åldrar. Det är de som faktiskt får mest poäng. Ja, det där gick ju jättebra. Va? De duktiga där. Det var helt fantastiskt. Vi kan ju se, vi ser ju lite live-start. Jag tycker i varje fall att den låter matcha din personlighet och allting vad du utstrålar. Jag är stolt över dig. Tack! Ska vi köra nästa låt? Oh my god! Det här känns så personligt. Tack så mycket. Jag hoppas ni har haft roligt. Vi har skitroligt. Vi har haft roligt, ja.